Ja, Elin, du så var den här ferien som vi la i bötten när vi skulle färra. Ja. Vad held du skulle färra? Jo, vi kunne ikke fære så eller lengt, da. Nej, vi må komme efter i kvall. Ja. Du, Bia, Ja. hva er mynd i håndgrer her, vet du nå? Ja, det vet jeg ikke. Det er en odds, ikke det? Jo, her er en odds og skjeggfor Ja. rundt om henne. Og her er en skov, eisen. En stor skov, ha? Ja. Du kan ikke lille bater her, eisen. Ja, råråbater, ha? Ja. Jeg ser stått til at lappe rau i som baten. Jo, men heldig vi kom det, ja. Jeg vet ikke. Du? Jo, ja. Ja, også er det samme som jeg? Ja. Ja, hva var det? Heldig vi skulle fære inn i myndene. Inn i vinterne? Ja. Heldig man kan det, ja. Jeg fikk noe røyna det. Så kommer vi her som hatt det. Ja, og så fer opp i baten, og så rekker vi i øynene. Ja, kom. Ja, kom. Ja, Boja. Ja, halt til mynden i alle. Ja, Bia. Skal jeg fra først? Ja, fer du først, ja. Ja, Bia. Jeg må komme rammene her, så, ha? Ja, Bia, nå. Jo. Altså, du er ikke blått, nei. Ja, Bia. Ja, Bia, nå. Til smekk ui her. Nei, så bare. Så, ja. Stendig på kanten, jo. Ja. Jeg tenkte nesten. Ja, så er ja, Bia. Ja. Og så. Ja, Bia. Yes! Jeg visste det alltid. Jeg fikk ikke helt i ordentlig. Boja. Ja, Bia. Eina for den. En er for en. Ja. Nå, tenk hånd med meg. Ja, kom så. Oi! Sånn der. Såleis. Ja, så var du vidt. Oppi rammen. Ja. Ja. Og så. Hva du? Ja, så får du ned bak. Ja. Han så løyte liksom på atter. Ja, Bia. Ja. Skal jeg ha det ut? Ja, halt du her først, Anne. Ja. Så. Så. Nu er jeg på hatt noen. Kom du til? Ja, jeg så det. Ja. Ja, her. Ja, kom så til. Ja. Kan du? Takk, I bra her, Anne. Så les. Ja, nei, du først. Anne! Anne! Ja, Anne! Ja, kom her. Ja, takk. Takk i handen, da. Så les. Det var godt ikke for langt bort. Kom nu på i. Altså, det var tungt her. Smutt lukten, altså. Hik nu hvordan dutje vater det blæst. Hatta man det er veldig kyla. Det gjør ikke at. Så, Du tror det? du tar rekva. Ja, nei, jeg har du skal rekva. Ja. Så kan jeg sette meg i solen her, så er Så toppen toppen her. du, kan jeg sette nu her? Så leis. Veldig fra gullar. Nei, sett det nu. Ja. Kan solen bak og at det så toppen du. Så setter jeg meg her. Så leis. Ja, Ja, rekva. rekva, ja. Gå, du kjøs på meg. Jeg orker ikke. Halt du her sånn nå. Så leis, ja. Så. No. Du kan være større bra. No! Boja, nu først så takk han andre, Boja. Men det er så Arne. Så vänta vi. Han tar det. Ja. Så läs kommer det aldrig. Ja. Är inte bara så jag kan kasta här. Halt du här. Halt stilt. Ja. Så kastar vi. Nej, Boja, är för vi får lägga bort den. Så läs. Halt alltså du nu efter här Olle. Så lägg be. Och no! Så. Ja. Så tungt att hålla vid här så. Så läs. Vi kan resten upp kanske lagt här så. Är det lagt här nu? Ja. Så. Nu fast där. Ja. Hallå? Ja. Vi så ska Arne där inne. Ja. Så läs. Kom släpp du så här. Kom så. Ja, så ska jag lampa in. Ja. Men så detta då jag det. Så. Gott. Ja, eller så var det till restauranten. Ja. Här är kvite santer och Ja, det är vackert. hur man vet vi det. Du är Hur man heter vi? Jag vet inte vad det är för något. Nej. Ha? Vi må röna veta om vi finner det här. Jag helt inte. Kom, låt oss få hända in. Ja. Så ska vi finna akkurat. Och jag alla skäljarna lite här så du. Ja. Reka vigor och Det är sånt där kvitar så känner. ja.
Ja. Och det är perler Och i hästen käljer nu? ja. Men det är att lite nere. Då ska man ner rätta. Det här var kanske vara perler men det är ja, man ser här perlefiskarna. ja. Det är några män som tar för och räcker ut i vatten, små vatten. Ja. Och så kava där nio. Och lite ett perl. Ja. Ja. Och det kostar öliga nekv. Ja. Det nekv är där såna perl. Det är stort att vi får nekv sån. Ja. Men tycks några är i restauranten helt där. Vad är det här ligger? Hade Han har briller. Han har briller. Ja. Men han har inte glöse. Nej, och man mistar ju bor av principet som kommer ända Och vägen. det kan vara. Helt det heter man väl ötchen som Robinson Crusoe bor, ja? Ja, kanske. Ingen vet. Kanske han har åtta sig brillorna. Helt Robinson Crusoe har briller? Nej, Nej, vet. Nej, precis. Nej, jag tycker att det briller tog, ja? Nej, helt inte. Han måste söka så väl. Ja. Tu, Han? jag skulle veta, helt utsläpp för en tur in i skogen. Tror du? I allt det där. Ja? Kanske vi möter omkring in i helt då. Jag kom. Ja. Jag tar Jag vet att jag har handen först. Ja. Kom så. Ja. Det är vackert så. Ja, här. Öl som tröjen är stor här. Ja. Så stor tröj har vi inte hemma i tjock. Nej. Ja. Här ser nästa större än inne som är uppe i Velum. Ja, jag ser nästa. Det är heller inte samma slä, ha? Nej, du här är så imisk slö, tror jag. Här uppe i Velum, här är granntrö. Granntrö, ja. Ja. Hette ikke... Jo, her er noe granntrö. Har jag så fåglarna? Ja. Hick. Jag ser inte det först. Hicka som blaj här. Ja. En gröner och guler. Ja, her er i ötlan lite. Vad som man om äta nu? Jo, jag vet inte. Vi borde haft det här fåglabåsna vi också. Ja. Ja. Ja, så det ganska... Så hade Inte du det känt kan det? äta. Att det är inte kanariefåglar, ha? Nej, alltså kanariefåglar, det känner jag. Jag har åt kanariefåglarna. Ja. Ja. Hör, Dorsta? Ja. Hör? Vad säger du? Ha? Hör? Vad säger du? Jag känner pappa Jake, eller? Han tåsar. Vad säger du? Så, Koko. Han säger gå inte. Gå inte, ja? Gå inte, ja. Han tåsar så som det tåsar i Frackland. Ja, det är sant. Men har du tagit inte ordet tåsa så onkel man har lastarna sagt det? Heldur du onkel veri her og last? Ja, det kan Pappa Jason sier at Ja. Hvor man tjavra? Kanske onkel, kanske sjårannar har det. Heldur du til henne som var kolla fyrir hina fyrir? I helt du. I søvne sin drømstum? Ja. Kanskje det er sånn? Ja. Det kanske tar lasta andra pappa Jason säger så här. Så har det så bara lätt han veri etter her og ned. Ja, det är också vi vet inte när vill du föra vitt dem. Åh nei, det kan vi. Ja. Jo. Ja. Jag kom lät den gänga sin i vet inte vet. Ja. Ja. Hva var det? Vad vet jag? Kom lät att om att träja. Ja. Så läs. Hva er det, Olle? Att elefanter som färd här. Larma der så illa. Ja. Altså, der er store. Ja. Att det första för jag har sett alltså av livande liv. Er det sannhet? Ja, jag har bara sett där I boken, i no? boken. Hikka som luttlig her. Ja, att han inte. Ja, har renner at med mamma sinne. Ja. Hva må ta fjæra? Jag vet inte helt att han hade. Jeg kommer lur. Vet jeg hva det får gjøre? Ja, kom. Hikk. Hej, nu färd. Hikk der stekker i. Ja. Jo. Nej, det kan gå här. Kom. Kom, låt det gå färd där. Ja. Ja. Speklet. Ja. Det måste ju. Hur häser? Att det krusar. Ja.
Ja. Ja, nu har jeg en fläskesteik virgo. Nei, ikke kunne du huske meg det. Nei, ikke bare nu. Nei. Nei, som der fitter. Det koster renna. Ja. Det kan så små, jeg kan kruller det hele landet. Ja. Det er helt løsreier, ha? Ja. Så omtalig. Kan man da sige? Jeg vil stekke den for hit etter noe. Ja. Kan man da sige? Jeg vet ikke, jeg tror ikke at det er vanlig. Nei, jeg skiljer ikke. Jeg kan sånn lytte han. Han sier... Jeg lytte han spiller ganske mamma sånn hver vi der. Ja, det er ikke så underlig at dere. Ja. Ja? Jeg kan kjenne en til tøyen, Olle. Ja, kom her. Ja. Hatt er Olle. Hatt er Olle. Hvordan er det du? Har du henne å si Olle? Ja. Hei, kan du det ikke? Det er fitter. Ja, ser det fitter. Men nu har vi mistet vi elefantene her vekk. Ja, Bea? Bea? Det er rivre. Ja. Kom, det er speklet og natt. Ja. Det blir hikk. Hikk nå? Så er det ikke så kjøttene her. Det er for om man er her og får seg vann. Helt du? Hikk. Det er om fjellåkene at det er store steiner stender i det. Fær du åter om til? Så les den tar skjudget det hvis det er. Hitt kjender vi. Ja, så les. Jeg liker bare at han fyrer. Ja. Hikk, der vasker seg så stund. Det er tøyt der for her om. Hikk, nå sprøyte jeg vi vatten ved snabelen, så stund. Ja. Nu sprayte jag någon annan stora, nu blev han ytterligare. Det blev ytterligare. Ja, nu klantar jag så här. Hade jag som man vill brusa med det. Ja. Hick nu mamman hon. Ja. Hick nu spraytar och vattnet och annan lite unga. Han sa nu skjuta damer den här. Nej, han riste vid öronen så stod. Ja. Hick nu lägger en sig ner i vattnet så stod. Ja. Kan man alltid säga svimma? Då där svimma Olle? Nej, det har alltid inte. Man tar det djupt här? Nej, det är inte så djupt. Annars är det stort att lassa ner allt. Nej, hick. Gå så han ruttlassar här. Ja. Hästen är stora, ha? Hade den största, man hade varit pappen? Ja, det har alltid. Ja. Hästen har helt stor sen där. Ja. Hej, du tar att sitta på dem. Nej, helt inte. Hick nu reser sig upp med det. Ja. Hick. Åh, som man är tung. Som man är hur länge tog man komma på vägen. Hick, snablen. Han röker helt att nästan att till hela en tjong. Ja. Det är ett brukar det så snabben att ta maten vi och köra in i munnen. Jo, det tar man upp i snablen. Ja. Jag hade extra det snabben här, det som en liten finkel och så. Det tar vi? Ja, det tar vi. Det gick nu färre där, så du? Ja. Det lite gånger att han. Ja. Han orkar så gott att gänga som hinner. Nej. Snäck var man över helt då? Ja, snätt, jag vet inte. Kan du där sagt hvis det säger kom ner? Jag vet inte, jag kommer efter också. Nej, det är Nej, inte. det är säkert. Nej. Tycker så tog man kommer efter. Jo. Vad är det här? Vad sitter de kvar som säger? Jag hade en äppa som sa igen. Har du nu? Ja. Vad du snackar? Ja. Hon säger okkur. Ja. Hick alls efter Olle. Hon tvätti okkur. Tät upp. Ja. Vad är det? En banan. Feist var en banan. Tack du Essa. Ja. Kanske bli. Hej, och så banan rätt. Annat ja. Ja. Så tack jag ser. Fyrst du för jag finner banan från i äppo. Ja, det är nästan först för. Tack för det. Tack för det. Han tar väl öliga fitt, va? Hon är så örvis in hinnar äppna som jag säger. Hon är så lojen. Ja, man har det väl en siltjäppa. Ja, kanske. Ja. Öls man hickar det också så. Ja. Vill du vinka hon? Ja. Vinka till Vinka. Ja. Tack för det. Öliga fitt, va? Du nu hade elefanten i farmen. Ja. Jag tar för att stiga till. Ja. Så helt visst för att tror man chatten. Chatten vet jag vad det är här. Vet du vad det är här nu? Ja, tack kom ut. Kom, låt oss bara för runt. Ja. Du är här Elin? Ja. Ligger på att. Ja, det är så tjur. Kvar man ejan? Jag vet inte. Så står här Olle. Hick bara inte att han vill det. Ja. Så att det ser ut som fotospår. Jo, så ankom man bygga här ute. Helt unnakar är här? Nej, så bara det som vi är nu. Men ankom man bygga ute där ju på att ligger. Hur kan det vara? Ja, nej, det vet jag inte. Helt visst är för och få i backen. Helt visst till Tora. Ja. Vi färra bara. Ja. Kan du lägga va? Ja. Hör. Vad vet jag? Vad vet jag? Ja.
Hva det da, Ole? Det er også skjuter. Nei. Det er skjuter. Har lagt i båten? Ja, nei, kom og sted. Jeg tror ikke jeg Kom. Renn. Tar to sted. 9 meter. Skutta der. Jeg tror ikke jeg Ole, kom og sted, renn. Jeg renner som jeg kan. Kan du finne vi båten? Hæ? Hvorfor om vi kjente vi nye Anne? Jo, jeg henter meg. Kjærstand av mannen. Nei, Kjemmer han? nei, jeg får ikke hukk nu. Har du noe til hans, her? Han setter den her. Skunda der, Ole. Så lett her ennå, Ole. Ole! Jeg må gjøre det mer. Ja, kom nu! Jeg må gjøre. Jeg kjenner jo hva sørst av den tjejer. Vi kom her fra Janne. Ja. Skunda der. Ja. Skunda der. Her ligger baten ned her. Hikk. Renn så. Ja. Så. Skunda på, ja. Da vil jeg takke bank til her. Innan så her, langt du bærer bort, mann av meg. Ja, ja. Skunda der. Ja. Her du her. Ja, kom nu. Her ombord. Ja. Drekk du, skunda der. Dro i mal. Dro i mal. Skunda der. Nei, vi hjelper deg. Så la oss det. Han setter på neder her. Hjelp! Hopp igjen! Hva så går vi der nå? Jeg vet ikke utvart for sånn. Nu er det at jeg blir tilbake. Vi rov ut det av. Ja. Puff, det var veldig skil. Men det var en fin tur. Hvor må det smøre være? Jeg vet ikke. Det kunne kanskje Det var spennende. stått til affære etter ångtur og vidt med sammen der mann. Helt vilt fast en annan torsdag. Ja, jeg vet helt Og vite hvor han er. Ja. Det kunne vi kanskje. Ja. Så var det som turen i Ustein. Hetta var badnatøymen, vi var atter næsta tuskvöld. Gåa natt.